Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Råumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. O'Learys, Karlstad Bowling and Games. Karlstad Racket Center, nu är inomhussäsongen igång. Elektra Lindblad, Skogalsfolkets hus, Jetpack och Byggakustik. Ja, då är vi tillbaka igen här på loungen på KMTI Säterivägen Karlstad. Och jag sitter här fortfarande med Thomas Fröberg och Roger Agg Johansson. Nu ska vi prata lite allsvensk hockey här, och vi har ju ett värmlandslag där också, Bickal Skoga. Om vi börjar med dig, Ragge, vad säger du om allsvenskan i år? Ovisst, givetvis, som alltid. Du har ju några lag som är favorittippare, med Leksand och AIK kanske. Det är mycket stora klassiska lag i ligan. Ja, men så är det ju. Karlskrona ramlar ur och får börja om. Och... Inget klassiskt lag, man... Nej, men de kom ändå liksom, de gjorde det bra, och sen åker man ur med dunder och brak. Och det är en kul serie. Hockeyn är lite annorlunda där. Du får göra dina misstag på ett helt annat sätt, så att... Det är lika kul att kolla på allsvenskan på tv som SHL, så att och det är lika ju... spännande och lika tråkigt för mig att säga att Troja Ljungby ramlar ur allsvenskan, men är intressant. Det är ju inkörsporten till SHL också, mer och mer blev det. Ja, och framförallt är att unga killar får utvecklas i lugn och ro och ta de här stegen som man har sett. Vi hade en kille i fjol, jag menar, eller två killar ska jag säga, var väldigt bra, som spelade i Oskarshamn, i Marcus Björk som idag gick till Örebro, och Färrevi som idag spelar i HV71. Och, de gjorde otroligt bra, och är det otroligt bra i allsvenskan så kommer du få chansen i SHL. Mm. Thomas Fröberg, sportchef här nu då i Bickal Skoga, har du den minsta budgeten? Ja, en utav dem är det ju. Vi är en 3-4 lag där som är där nere där. Men så har det egentligen alltid varit. Ja, det har det varit, och det har Karlskoga varit. Jag tror det slussade upp 22 spelare på 4-5 år till SHL. Så det har varit otroligt starkt. Och kommer många yngre kanske vill till Karlskoga, för vi vet att det kan ta ett sånt kliv. Men det är också en... Skillnaden är väl att vara i Färjestad, då är det samma spelare, för det är mycket dyrare. Och har problem med att få ihop ekonomin där också, trots att jag har mycket pengar, för då är spelaren dyrare. Så det gäller att försöka hitta de där små guldkornen som kan slå ut. När du har byggt lag i år här då, hur har du tänkt? Alla säger ju att du ska hitta vad som stämmer in i det lagets bild, men jag har försökt att hitta sådana som inte riktigt har slagit ut i SHL, kan man säga. Det är med lite yngre. Och haft är där och nosa lite grann, och då är de ju fruktansvärt träningsvilliga. De är ju grymt att ta åt sig alltihop som sägs, och det har Staffan varit grymt bra på. Staffan Lund som du tog in som tränare. Ja, och jag följer ju där hur han jobbar med dem, och ja, det är en fröjd att se en yngre när han tar det klivet som han vill, och det ser riktigt bra ut på den sidan, tycker jag. Många yngre. Ragnar, du har ju bra koll på Bickal Skoga också, deras trupp då? Ja, det har jag, och sen har jag jobbat mycket med Staffan de sista åren och vet ju vilka... Men att mycket camper med JRM i Karlskoga, ja, så vi känner till luften där ja, inne. Ja, vi är där varje år, va? Men om vi får återgå till Staffan då, så vet jag att Staffan är otroligt noggrann och kräver ett jobb av varje individ. Det spelar ingen roll vad du heter, så kräver han det här. Och det var det han gjorde bra med vårt juniorlag i Färjestad, och som han också kommer ta med sig till Karlskoga. Och jag pratade med så sent som häromdagen, och han är supernöjd med starten i Karlskoga och hur de har format truppen och hur truppens gensvar gentemot honom. Och då har jag även pratat med några av de äldre killarna i laget, så att jag tycker det ser intressant ut. Mm. Nu är den här lite gyllene generationen, den är ju lite, vi kan ta Thomas, är lite borta nu då med ja, Tillander och alla de här killarna, Westner och Termell är ju inte med längre i båset, ja, med flera då. Nu är det ett nytt gäng, och har det blivit ett annat tänk i Bofors, eller är det fortfarande samma? Eller? För då gick det ju lite grann på att folk kunde komma in och alla visste
platsen. Ja, så är det. De visste platsen, men även de som fanns där då tillät de yngre gå vidare och ta klivet förbi dem. Det var deras roll. De tillät liksom... inte de yngre killarna bara åka buss? Utan nej, det gjorde de inte. Där tycker jag de var unika, de som fanns där, måste jag säga, på det sättet. Och det tror jag väl att de tappade lite grann förra året. Och det säger han själv, att det stämde ju inte riktigt med värvningarna förra året. Nu tycker jag att de har hittat tillbaka igen till att det är så högre än det här är inte. De tillåter alltså spelare idag ta klivet förbi dem, kan jag säga. De har ett hjärta, ett stort hjärta, Berglund och Dagen och Högren som är där år efter år. Ragge här, andra lagare som Leksand till exempel, Leif Karlsson, nu gör de ett nytt försök här, AIK, alla de här, vilka tror du är de största favoriterna, är det Leksand, AIK eller? Ja, man får nog säga det. Björklöven kanske i år tycker jag ser lite intressant ut faktiskt, de kan vara rysare. Jag tog BIK och det som Thomas säger, att när man har plockat in spelare som jag också tycker är intressant, och plockat in Fransén då, Forsberg, som kommer utvecklas och blir riktigt jäkla bra. Forsberg, Johan Forsberg, han kunde ha spelat i Leksand, men han spelade hellre i BIK. Han. Fredrik Forsberg. Fredrik Forsberg. Eller Fredrik Forsberg. Men han kunde spela där, ja, men de tyckte väl inte att de kunde ha han i topplinerna där. Fredrik är ingen spelare som ska åka runt i en tredje line, och då tyckte de väl att de hade bättre där. Han gjorde helt rätt tycker jag, som tar klivet till Karlskoga och får vara den bästa spelaren vi har, en av dem. Och jag tror att han kan faktiskt vara en av dem i Allsvenskan som kan ta ett kliv även över. För han har en bror som har ett bäst aktat namn. Och då kan de göra en chansning på han om han går riktigt bra i Karlskoga. Varför ska man se på Allsvensk hockey, Ragge? Nej, men som jag säger, det är kanske inte lika strukturerat varje kväll. Du vågar göra lite mer saker tycker jag där ute. Alla lagen kanske inte är lika skickliga. Men du ser prestationer som är ögongodis. Jag menar, Forsberg gjorde ett fantastiskt mål här mot hjälp mig Thomas på hemmaplan här. Södertälje var det. Ja, det är helt magiskt. Du får unga killar att slå igenom och BIK har några killar som är kul att titta på, med Oskar Bäck, du har Lilja, du har Eklind, du har en intressant back, right back, nu har jag tappat bort hans namn, som kan bli väldigt bra i Fröland, ja. Fröland till exempel. Och många lag har det här där ute, så att det är väldigt värt att titta på. Det gäller att göra hemläxan varje dag, så kan det bli SHL för de här killarna. Det finns jättemånga av de här killarna som kommer ta klivit under säsong också. Jag tror att något av de här lagen som kanske hamnar i bryderier med Frölunda i spetsen kanske ringer Thomas Fröberg och försöker köpa loss Forsberg. Som ett exempel. Tuff start också på säsongen. Ni börjar med AIK borta och Leksand hemma. Sen det är direkt i hetluften. Ja, Karlskrona borta sen. Så det, nej, ja. Den är otroligt tuff. Tar vi 8 poäng av 9 där så är jag riktigt nöjd. Okay. Vad ska ni ha för målsättning då tycker du? Ja, vi var ju tippade i botten där, men nu när vi börjar göra lite resultat så stiger vi ju där. Men jag kan tänka mig runt 5 och 6. Vad säger du, Ragge? Vad tror du? Kan det vara realistiskt? Säger han 5 och 6 så jag kan ju inte säga likadant. Jag får ju säga 6 och 7 då. Ja, men någonstans där. Lite också beroende att vissa spelare inte får bli skadade. Med Fransén, jag säger Daggen, Högren och Forsberg. Mm. Och Eriksson Ek i mål också, en av målakterna då? Ja, han är en fantastisk person. Trots sin ungdom så höll han lådan och höll igång varenda spelare med sitt munläder. Så han är och duktig mål i sig, han. Så han kommer nog ta ett jättekliv, det tror jag. Och också på träningsläget snart? Ja, det gör han. Kommer till Stockholm dagen innan seriepremiär. Han är tingar utan Mighty Ducks, va? Mm, stämmer. Är det positivt att han åker iväg, eller hur ser du det på det, Thomas? Jag hade ju inte, men det är ju därför kanske som en har fått tag in som en andra starter till att börja med, på grund av att han åker iväg och har svårt att få ihop
gruppen som jag säger, utan det är en... Men det är många klubbar som sitter med det här problemet nu. Ja, det är det, men det är inte många klubbar då som har kanske, vad ska jag säga, han blir ju svår. Det är svårt att hantera när de åker iväg så, för det är inte populärt i gruppen. Det är det inte när de helt plötsligt är borta i 2-3 veckor. Mm. Och inte för tränare heller som vill se sitt lag. De vill ju följa dem varje dag. Så det hinner hända mycket på 2-3 veckor, ja, det och fler grupperna. Så är det helt klart. 5-6 på BIK, 6-7 på BIK. Yes, men sen har jag en fråga. Vilka blir de stora utropstecken i BIK? Ja, vill jag fråga Thomas? Det var Forsberg där. Ja, men jag har den är för enkel att säga. Mm. Jag har ju berättat hur bra han är med highlight-målet och allting. Så att ja, jag satt när vi Växjö hade tagit SM-guld. Då pratade jag med Joel, som nu är succé i Växjö. Så sa, säg till en spelare till mig som jag ska ta från division 1. Så tar han osett, fast med Västgärden ändå. Då sa han, ska ta Dennis Fröhan alla dagar i veckan, sa. Sen tog han inte osett, men jag visste vem Dennis var. Men alltså, det är en stor rekommendation från Joel Persson. Mm. Och det är Karlskoga, det är ju inte så långt att åka härifrån heller. Och sen match där en kväll, om det är när det är Leksand eller AIK eller det här Modo med Tobias Enström, då, som kommer att kanske lyfta intresse för ligan i en aning också. Ja, men det är som du som säger. Åker hem utan att vara riktigt klar då kanske. Det är många bra spelare i Allsvenskan som kommer att ta ett kliv till SHL, så är det år efter år. Men det finns många yngre. Och sen anrika lag att titta på. Björklöven, Modo, Leksand, AIK. Södertälje, Modo. Ja, så att det är många härliga kvällar framför TV:n. Om man inte vill se det live. Mm. Roger Johansson, Thomas Fröberg, stort tack för att ni tog er tid här och lycka till med era föravanden här. Vi lär höras ganska snart, tror jag. Och till er andra, fortsätt att se på Glimt TV och följ oss på sociala medier, Facebook och Instagram. Ha en fortsatt bra dag. Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Råumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. O'Learys, Karlstad Bowling and Games. Karlstad Racket Center, nu är inomhussäsongen igång. Elektra Lindblad, Skogalsfolkets hus, Jetpack och Byggakustik.